Hej och välkomna till oss på Webbstjärnan. Här är Webbstjärnans tredje frukostseminarie i samarbete med Lärarförbundet. Idag har vi bjudit in Malin Stensdotter som ska prata om hur man bloggar klassbloggar. Första gången jag kom i kontakt med Malin, det var faktiskt förra sommaren. Då det kom ett mejl i våra mejlkorg. Ja, jag har varit och lyssnat på Josef Salin och nu vill jag också göra en klassblogg! Och vi sa som vi alltid säger på sommaren, men vi har inte öppnat, vi öppnar i augusti. Men jag vill börja nu, skrek Malin då. Kändes det lite som, fast det gjorde hon inte för det var i mejl. Så all den här intonationen, det är min fantasi. Men hon satte igång där faktiskt på sommaren. Sommaren förra sommaren satte Malin igång med sin blogg. Och jag vet att hon har varit superengagerad i arbetet att jobba med bloggar. Och vi har haft jättemycket härlig kontakt med dig under året. Så att när vi skulle sätta ihop ett program för frukostseminariet så var det så här, jag vill att Malin ska komma och berätta hur det är att jobba. Både med webbstjärna men framförallt att jobba med en klassblogg tillsammans med sina elever. Innan jag lämnar ordet till Malin så ska jag berätta lite kort om vilka vi är. Jag vet inte, ni måste på något sätt ha kommit i kontakt med antingen oss genom Lärarförbundet eller genom vår egen webbplats. Jag jobbar på .se. .se är en stiftelse och vårt huvudsakliga uppdrag är att sköta den svenska toppdomänen. Vi ser alltså till så att alla svenska adresser på internet fungerar. I morse var vi med på radion i samband med nyheten om att man ville stänga ner en domän som hade fildelade. Det är intressant att man vill använda domänen för att säga nej, det här får man inte göra. Och det var åklagaren ansåg att domänen var ett verktyg i arbetet för att kringgå lagstiftningen. Och det ska ju prövas i hovrätten. Det ska bli jättespännande att följa upp hur det landar. Och genast tänker man på Pirate Bay och det var också det som nyhetsrapporteringarna handlade om. För ni vet att vi sitter på piratebay.se till exempel. Det är vi som sköter de där domänerna. Vi värderar inte vem som har en domän. Vi har ingen juridisk prövning om vem som får ha en domän och inte får ha en domän. Utan det är fritt för vem som helst. Sen är det upp till domstolen och pröva ifall det som görs på domänen är olagligt. Och då kan vi stänga ner den. Men det måste komma från domstolsorder. Så har det inte alltid varit. Före 2003 så fick inte vem som helst registrera en domän i Sverige. Då var man tvungen att ha ett företag för att kunna registrera en domän. Före 1997 så fanns det en enda person som skötte domänverksamheten i Sverige. En person satt och bestämde ifall du skulle få din domän eller inte. Jag brukar berätta historien om ASEA. ASEA har ju massor med dotterbolag. När ASEA sökte, de hade ASEA.se. Och så ville de ha ASEAKraft.se. Då sa Björn Eriksson som skötte domänverksamheten, nej det får ni inte, ni har ju redan en domän. Idag är det otänkbart att det ens skulle hända. Vi har ingen sån prövning utan det är den första som väljer domänen får en domän. Vi är en stiftelse. Och vi drivs som alla andra stiftelser utav en urkund. Vår urkund är tudelad. Det ska vi se till så att man kommer till svenska domäner. Och det ska vi göra så man alltid har tillgänglighet till den svenska delen av internet. Och sen får vi ett överskott på den verksamheten. Så ska vi leverera tillbaka till internetanvändarna. Vi ska utveckla internetanvändarna. Så det är där webbstjärnan kommer in. Webbstjärnan är alltså en satsning som handlar om att utveckla internetanvändandet i skolan. För det är vi har sett genom våra undersökningar det är att lärare och elever använder internet jättemycket, men inte i skolan, för att vara väldigt krass. Det man gör det är att man söker information, men man lär sig väldigt lite om hur internet fungerar. Och här föds idén om webbstjärnan. Webbstjärnan är inne i sitt 50 år. Vi är väldigt stolta femåringar kan jag säga. Och vi har jobbat mycket med barnsjukdomar. Ja, vi har haft nästan alla. Vi har säkert några kvar, men vi jobbar på att bli bättre på dem. Den här är resultatet av en barnsjukdom. Det är inte helt enkelt att förstå vad webbstjärnan är. Och för att göra det väldigt tydligt vad webbstjärnan är och hur det funkar så gjorde vi en spelplan. För att många uppfattar oss som en ren tävling. Och det är en tävling där man ska gå i mål och där man helst ska få ett diplom. Det är vårt mål att alla ska få diplom. Några kommer också vinna pengar. Men det är liksom inte egentligen det som är huvudsyftet. Huvudsyftet är att utveckla internetanvändarna. Eller utveckla internetanvändandet.
Allting börjar där alla började förra sommaren, med att man har en idé. Den kan vara så enkel som att jag vill göra en klassblogg eller jag vill visa upp vad mina elever gör. Sen gör man det som Malla också gjorde. Man registrerar sig på webbstjärnan. Man med ett lag. Man får en egen .se-adress. Din är brommabobarn.se. Vi har två krav i webbstjärnan. Vi har kravet att ni ska placera ut vår logga på första sidan. Och det är för att det ska framgå att det är ett skolarbete. Att det här är skolarbete. Det är en del av en skolsatsning. Men vi har också krav på en omsida. Och den har med trovärdigheten att göra. Att man ska kunna veta vem är som står bakom den här sidan. Och varför görs den här sidan. Och allt det kollar vi upp och följer upp. Och varje månad delar vi ut tårta till de som faktiskt, inte alla, men vi lottar ut en tårta varje månad. Så därför finns tårtan här. På stiftelsen har vi ett antal värderingar som driver vår verksamhet. En av dem är att vi tror på ett öppet och fritt internet. Vi tror på att dela med oss. Det gör att vi stöttar och arbetar mycket med Creative Commons. Det är därför vi också kommer att fira Creative Commons 10-års födelsedag här. Inte bara för att jag är aktiv i Creative Commons, utan det är en del av våra värderingar. Creative Commons är ett licenssystem. Vill man lära sig mer om det kommer vi ha en halvdag i november kring Creative Commons och hur man kommer igång med det. Upphovsrättsfrågorna kommer man i kontakt med om man webbpublicerar. Om man inte vill bli nedstängd så bör man inte fildela och så vidare. Man får heller inte använda andras material utan att fråga om lov. Det är en del av upphovsrätten. Och sen så springer man igenom här och så småningom så delar vi ut diplom. Och det brukar vara, eller det är i april vi delar ut diplomen. Det där var väldigt förvirrat i fjol, så hoppas jag kunna förbättra. Det är också en sån här barnsjukdom som vi ska försöka bättra på. Så jag vill i alla fall bli lite friskare. Och sen går man i mål. Och så någonstans där så har vi en jury och ett urvalsprocess. Och så kommer vi fram till en prisutdelning i maj. Så ser webbstjärnans hela koncept ut, kan man säga. Varför gör vi det här? Jag sa ju det, för att vi vill utveckla internet. Men vi ser också att skolan har ett behov av material eller möjligheter att kunna använda internet utan att vara beroende av alla kommersiella aktörer. Vi är ingen ideell, vi är en vinstdrivande stiftelse, men vi har liksom inget vinstbehov. Så därför ger vi bort alltihopa gratis till skolor. Frågor om webbstjärnan eller .se? Frågor om Lärarförbundet kanske? Om du gör som alla, väljer att springa ett varv till, så får du ha den kvar. Så, måste man förändra innehållet? Nej, jag tror inte att du har gjort det. Du har inte förändrat idé eller någonting sånt. Nej. Och det behöver man inte göra. Vi har inga sådana krav. Utan tanken är att man ska vilja använda och lära sig mer om internet. Och det vi kan se är att många lärare säger så här, men första året var som ett testår. Man lärde sig liksom. Det är helt lätt och det var en del krångliga saker och en del svårigheter. Framförallt så tycker många det är svårt med upphovsrättsfrågorna. De har man oftast inte stött på. Och har man stött på dem? Eller? Ni har alla stött på dem. Det har vi gjort allihopa. Men vi har aldrig tänkt på det. Och många gånger så har vi inte ens ifrågasatt att eleverna bara plockar bilder från Google eller från någon annans webbplats eller så. Här blir man som illa tvungen och faktiskt, vi är omma där. I fjol så satt vi på jurymötet och diskade ett bidrag som sen inte diskades. Ja, det var väldigt mycket fram och tillbaka där. Men vi diskvalificerar vi ganska mycket på för upphovsrättsfrågan. Fler frågor? Då tänkte jag lämna ordet till dig, Malin. Ja, spännande. Varsågod. Tack. Så. Så gör vi. Det är bra att det börjar så här bra nu. Så. Ja, min klassblogg heter Brommabobarn. Och vad som Kristina sa, jag mejlade henne bara, nu vill jag börja vlogga.
Och jag ville förbereda lite på sommarlovet innan jag riktigt gick på sommarlov. Man har ju lite dagar där som man kan leka lite med. Så det gjorde jag. Så när jag kom, eller när eleverna kom, så hade jag gjort en klassblogg. Så de fick inte äran att vara med och hitta på namn och grejer. Annars är det ju också en bra grej att kunna diskutera det i klassrummet. Men då undrar ni säkert, varför ska man börja blogga? Och det är ju för att det gör ju skolarbetet lite roligare, såklart. Både för mig och för eleverna. Eleverna blir pushade av att visa upp sina arbeten som de lägger upp på bloggen. Och innan vi började blogga, så de skulle börja årskurs 4 då. Så hela trean så har de haft datakunskap, och jag jobbar ganska mycket med Word och med bilder och pratar om upphovsrättslagen och lite sådana grejer, lite lätt. Sen blir det när man börjar blogga. Och man får in källor där redan när de gick i trean, pratar vi lite om det. Och sen blir det ju mer när vi börjar blogga och granska källor, såklart. Så att tips när man börjar då blogga, det är ju, jag vet inte om ni har Volvo IT här, men det är ju lite sekt att börja logga in. Det tar lite tid, så man måste ha mycket tålamod, kan jag säga. Både från eleverna och från en själv då. Så jag började med att ha lite IT-dagar eller datadagar i skolan, där de fick sitta och latcha lite med datorerna, så att de blev bekväma med det först. Och sen skrev jag upp alla lösenorden, för det har de också en förmåga att glömma, om de inte själva gjorde det, såklart. Det blir lite lättare att jobba. Eleverna blir såklart säkrare på datorerna ju mer man använder dem. Och de hanterar olika sökmotorer. Vi gick igenom det, vad en sökmotor var, och kom ihåg att det fanns flera stycken och så. Och sen är den här nyfikenheten versus noggrannheten har jag skrivit. Och det är lite att de är nyfikna på det här med, de tycker det är ganska häftigt att ha en egen blogg, en egen klassblogg. Och sen vill de ju visa upp vad de kan, såklart. De vill ju visa att det här har jag gjort, det är jag som har gjort det här. Och så vill de visa det här för mamma och pappa och kompisar. Och det är det som är så himla häftigt. För att om du har ett arbete och så sitter de först kanske och gör någon kladd i mindmap, och så skriver de, och så ska de skriva lite tydligare, för de var inte nöjda med det. Och så visar de upp det för mig när de är helt klara. Och jag bara, det var jättebra. Sätt in det i pärmen. Eller ta hem det. Och sen ser man aldrig det där. Men det är det som händer här. Utan det kan man gå tillbaka och titta på. Att det hela tiden är ett levande dokument. De går själva tillbaka och tittar. Åh, kolla som jag skrev här. Åh, kolla vad dåligt jag stavar. Eller titta, jag har ingen punkt här. Men de lär sig jättemycket av att titta på sina egna arbeten. Och framförallt så den här noggrannheten som jag märker på mina elever när de lägger upp grejer på bloggen. Den hade nog kommit senare, men inte så tidigt som den gjorde nu. Och sen är det just det här med mottagare. Att farfar i Kiruna, han följer sin svånsons arbeten och tycker det är jättehäftigt. Och skriver kommentarer och bara, åh vad duktig du var. Eller mormor i Skåne, likadant. Och det är häftigt att få kommentarer även på helger, på sommarlov, på påsklov, så finns den där hela tiden. Och det är det, eleverna slutar inte jobba med den, utan de är där inne på helgerna och de har varit inne på sommarlovet och skrivit, den finns där hela tiden. Hur många elever tycker tar en bok eller skriver en recension till exempel på ett papper på sommarlovet? Jag kan nog inte säga en enda. Men det händer på den här att de har gjort. Och direkt efter sommaren så är det en som har skrivit, har saknat 5D. Jag har saknat alla i 5D. Det är kul att vara tillbaka. Liksom vakna 7 på morgonen och sånt. Jag vet inte. Jag har nog inte fått den när man kommit in i klassrummet. Va, jag har saknat skolan. Ja, det kanske man har fått. Men inte att det just finns där. Och så. Likadant på sommarlovet. Det här är postat den 3 juli. Det har gått nästan en månad. De har skrivit att de har varit i sommarlovet och varit i Ryssland. Och sen har de då skrivit i kommentarer till 7 stycken olika. Ja, men jag var där och jag var där. Det är också rätt häftigt att de är fortfarande inne i bloggen när det är sommarlov. Och man kan följa dem. Likadant, det här är ganska också lite roligt att de
en tjej tycker att nu tycker det var tråkigt att det inte fanns någon som var inne och bloggade. Och då, det här var väl precis en vecka efter sommarlovet. Och så har jag en sån här, man mäter siffror på vår blogg, hur många som är inne. Och nu har man inte fått med hela här. Men siffrorna som mäter hur många som går in på Bromma och barn blir inte fler. Men då kanske ni tänker, men bloggen, skolan? Nej, bloggen är också där. Man kan lägga upp andra inlägg också. Men det skulle vara lite kul med en liten sommarlovsläxa. Alla ska lägga upp en recension om vilken bok man läser på sommarlovet. För att nu har ni mycket tid att göra sådana saker när vi är lediga. Jag vet inte om ni känner igen det här kanske. Att ni har kommit tillbaka och det är någon som har gjort några recensioner. Det tycker jag är ganska häftigt också. Och sen att de skriver. Och en kille skriver, ja, men det är bra att du engagerar dig och lägger upp såna här saker. Jag lovar jag ska göra det också. Det är superhäftigt faktiskt. Och komma in och se sånt. Sen är det inte bara, det här är ganska en bra grej också. Jag har en kalender på min Bromma på barn. Där man kommer ihåg saker. Jag har lagt upp hela schemat och vi har haft simtest och vi har haft Sverige-redovisning. Och har man då ett Gmail-konto eller ett Hotmail-konto så som förälder så kan du logga in på den här kalendern. Och föräldrar har ju som sagt också mycket att göra. De kanske har 2-3 barn, 18 fritidsaktiviteter och andra saker. Och då, om man då kopplar sin telefonnummer till Google-kontot så får man en påminnelse om att det är matsäck imorgon. Eller att det är simtest, glöm inte barkläderna. Och nu är det några i min klass som har smartphones också. Så de har ju lagt in sina egna nummer och kommer ihåg det själv. Vilket är toppen också. Och det är också en bra att ha föräldrar med på tåget såklart. Det underlättar alltid. Och mina föräldrar i min klass, de är jättepositiva till det här. Och engagerar sig ganska så mycket med att skriva kommentarer och läser. För jag har gjort så att jag lämnar allt på bloggen. Vad som händer, veckobrev och nu skriver eleverna själva veckobrev. Men allt händer som rör vår klass, det händer där. Så att de måste gå in där för att veta vad som händer. Sen är det ju vad man lär sig mer på bloggen. Och vi jobbar mycket med de här big five-förmågorna. Den här metakognitiva förmågan, analysförmågan, begreppsförmågan. Och jag tycker att det blir ett mer levande dokument när man jobbar med förmågorna. De ser vad de har lärt sig. De ser hur de utvecklas. Och då tänker ni, ja, men då kanske de känner att de jämför sig med varandra. Det gör de säkert, men samtidigt så känner jag inte att det blir någon negativ spiral. Och då är det ju du som lärare och får det att se ut att det inte blir en negativ spiral. För alla vet det här med matteboken, det känns ju som det är den heliga bibeln sen årskurs 1 när de får den. Vilken sida är du på? Och så jämför de sig. Och sen kanske de har gjort 10 sidor, fast de har inte fattat någonting. Här blir det mer ett levande dokument att de har skrivit, de har förstått vad de har skrivit. Och de har gjort ett arbete som de är nöjda över. Och sen pushar de varandra också. När de har utvärderingar, de gör sina utvärderingar varje fredag. Då får de läsa varandras utvärderingar. Skriva kommentarer. Pusha varandra. Och hjälpas åt. Du får ju en helt annan gemenskap i klassrummet också tycker jag när man har en blogg. Och då tänker ni, måluppfyllelse. Blir det lättare att nå målen med en blogg? Ja, jag hade önskat kunna säga ja på det. Men jag tror också att eftersom det här är ett levande dokument på ett sätt att ha, du jobbar med den, vi jobbar med bloggen nästan varje dag, det blir så. Då blir det lättare för dem också att se deras utveckling. Jag ser deras utveckling. Föräldrarna ser deras utveckling. Du har liksom din... Det blir så mycket mer naturligt att se vad de klarar av och vad de kan och vad de vill visa upp. Sen såklart så är det ju mycket jobb bakom. Men nu tycker jag att den sköter sig själv. De tar jättemycket ansvar. I fyran så var det mycket jag som pushade dem att göra saker. Nu har det blivit att vi har veckobrevsskrivare. Vi har en eller två som skriver något som gör varje dag. Vi har en som vi har en liten klassdjur som heter Daphne som får följa hem på helgerna. Det är fritids lite så här, det är de bilderna vi får lägga upp. Annars är det skolarbetet som man har här. Men måluppfyllelse, ja. Förhoppningsvis så tror jag att det blir, jag ska inte säga att det blir lättare för dem kanske att nå målen. Men jag tror att någonstans
så tror jag att det de publicerar på bloggen och kan se dagligen vad de gör blir så mycket enklare att de ska gå tillbaka och ta sin perm och titta vad jag gjorde för ett år sedan eller två år sedan. Det är bara att scrolla tillbaka 2011, april, utvärderingar. Titta som jag skrev här och titta vilken utveckling jag har gjort nu. Det säger sig ganska mycket. Ja. Det gick snabbt, jag pratar fort kanske. Är det någon som har några frågor? Jag har några frågor. Ja. Kan inte du visa din blogg? Jo, det kan jag göra. Ska vi se här. Är det Firefox ni har här? Hur har du tänkt när du har strukturerat upp din blogg? Vilka ämnen har du och vilka liksom, hur jobbar du med struktur? För du har ju ganska, ni har ju ganska rejäl, mycket saker som händer hos er. Ja, vi har mycket saker som händer. Och, från början så visste jag inte hur riktigt, jag var lite orolig för att, men vilket ämne ska jag ta bort nu på schemat när jag ska jobba med bloggen? Så tänkte jag, men det ingår i alla ämnen. Det ingår i svenska såklart. Jättemycket svenska. Vi har engelska på bloggen. De får skriva istället för att skriva i sin lilla bok så får de skriva läxor på bloggen på engelska. Det finns länkar här. Vi har nog alla ämnen på bloggen. Och strukturen, jag tror inte jag tänkte det här så mycket utan jag tänkte att det här vill jag ha med. Så då gjorde jag så. Mm. För du, om du scrollar ner och så lägger man sig på höger sida så står det engelska, det står... Den där menar du? Länkar. Vad är det länksamlingar? Det här är länksamlingar. Mm. Jag tycker det är bra att de kan göra saker hemma också. Så att genom de här länkarna så hittar jag övningar som jag kopplar direkt till bloggen. Som till exempel om man går in på den här Annas burkar och så finns det ju massa olika länkar. Det finns ibland man kan lyssna på sagor och då brukar jag kopiera den adressen och lägga upp som läxor. Så de bara klickar direkt på den länken så kommer de till läxan. Det är ganska smidigt och de tycker att det är bra och enkelt för allt finns på bloggen. Vi jobbar också med glosboken. Då brukar jag koppla den direkt också. Lägga in den länken direkt och eftersom jag har då gjort eller vi har gjort gloset tillsammans så kan jag klippa in den länken direkt här så att det enda de behöver är ett användarnamn och lösenord så kommer de direkt till gloserna som de ska ha i läxa. Och sen är det då vad har vi mer? De här månresan jobbar vi lite med i matte. De får gå in där. Rulla ner lite till. Dina kategorier. Ja. Hur har de vuxit fram under resans gång? De kom ju framförallt förra året mest. Och då tänker jag bilder som vi lägger upp. Och då tänker jag lite det här Gosse och Daphne, han får ha en egen bild där. Sen fick han en egen för att det blir så mycket med hans helgäventyr. Sen har vi någon som heter Bromma Nytt som är, vi har en nyhetsbevakare i vår klass varje vecka. Så varje fredag så sitter de och har nyhetsbevakning och berättar om vad som har hänt i världen och i Sverige. Och då spelar eleverna in det och lägger upp det på bloggen. Sen har vi dikter. De får alltid skriva dikter någon gång. Sådär. Höstdikt, vårdikt, sommardikt, vinterdikt. Dikter. Sen har jag haft föräldramöten. Så de föräldrarna kan alltid gå in och kolla vad vi har pratat och har gjort på en presi. Så de kan alltid gå tillbaka och titta. Och sen ligger protokollet där som någon förälder har fått skriva. Läxor. Alla läxor har en egen kategori. Som de får titta på. Och det är allt från matte, NO, engelska, svenska. Alla läxor. Sen lektioner. Det är om de vill publicera någonting som inte är just att alla ska göra. Utan de vill lägga upp någonting. Det här har vi gjort idag. Då lägger vi upp de lektioner till exempel. Sen var det den här LPP, men den är ganska... Vi har inte använt den så mycket. Nu heter den ju PP dessutom, så försvann allt där. Övrig information, det är mer sånt som mer vi hade nu med löss, den här internationella lössdagen. Det är lite mer övrig information eller att det
någonting annat som händer. Recensioner har det skrivits flitigt i, framförallt förra året. Så den fick en egen kategori också, bokrecensioner. Rektorsbreven har jag lagt ut där också. Sen bara roligt. Och det är svårt, för de vill ju lägga upp mycket som händer på fritiden också, såklart. Men jag har försökt göra så att det verkligen blir en klassblogg, att det är liksom med skolarbetet. Men sen har jag också sagt att om det skulle hända någonting lite mer, om man vinner SM i artistisk gymnastik, så kanske man får lägga upp en bild när man tar upp medaljen kanske, eller lite såna grejer. Så vi har haft lite andra saker också. Vi var med i bästa fyran i pingis, så det är självklart att man ska lägga upp det också. Såna grejer. Sen har vi runstenen. Det är en berättelse som... En liten never-ending story där. De har fått skriva sedan förra hösten. Vi har en sten på skolan som ser ut som en runsten. Och den har de fått skriva då, hur den har kommit till skolan. Och då får man ju in det samtidigt som man jobbar i SU med svenska, med vikingar och källor där, källkritik i historien. Ganska häftigt. Jag tror att de börjar bli lite läst på det nu, så det kanske blir ett snabbt avslut det här året. Sen har vi skeppet som är vår fritids, den fria tiden för 4 och 5. Så de skriver där vad som händer, så de har en egen inloggning. Och där skriver de om det är någonting som föräldrar behöver veta. Och sen har vi då utvärdering som vi kör varje fredag. Eleverna skriver vad de har lärt sig, vilka förmågor de har utvecklat och vad de har tyckt varit roligast och någonting som de vill ändra på. Och sen läser de varandras och rättar varandras och hjälps åt där. Sen har vi haft veckans fråga. Oftast till föräldrarna lite så här, lite kluriga frågor som de har fått ställa. Den fick en egen. Veckans ordspråk hade vi också. Och sen veckobreven. Och sen olika mål. Vi jobbar mycket med det i fyran, att vi hela klassen skulle ha veckomål. För att det skulle bli ännu bättre. Så. Och sen är det då den här kalendern. Där jag lägger in både vad det blir för mat och sen den Google-kalendern då, som man trycker där, så kan man koppla den till sin egen mail och lägga in ett telefonnummer. Så alla påminnelser som jag skriver in här, som jag väljer att lägga in som påminnelser, får föräldrarna då som ett sms om de har kopplat det. I början så förstod jag inte riktigt det här med påminnelser, så de fick ju påminnelser om allt. Att det var svenska, att det var engelska, att det var SO. Och det var lite jobbigt när en pappa bara, kan du ta bort mig från påminnelsen? För min mail består endast av Bromma barn. Men det har jag lärt mig nu, att man trycker bort. Så att nu är det bara lite mer viktiga som saker som de verkligen ska komma ihåg. Är det mycket jobb med att uppdatera kalendern? Hur ofta uppdaterar du den? Nej, den är ganska enkel. Alltså, när man väl får snurr på den, så tycker jag att det är ganska enkelt. Jag tycker inte man behöver uppdatera den så mycket, utan det är i så fall maten. Och sen om det skulle hända något speciellt, för du går in, lägger in, skapar en ny aktivitet och så är det klart. Det som tar tid är att lägga in schemat, men du lägger in matte på måndag och sen tar du måndag hela året och sen tar du tisdag. Så att det är inte så. Men det är klart att allting tar lite tid om man inte kan det från början. Man måste ju tycka att det här är kul och förnula på det och sitta och liksom, åh, det där var häftigt och så här. Och det här är ju, när man väl tycker det är kul att blogga, så går man ju bara runt och söker på olika bloggar. Klassbloggar, det finns klassrumsklimat, det finns NO-bloggar, det finns hur många bloggar som helst. Och så ser man att men det där var häftigt, den där ska jag vilja ha. Och så ringer man då de fantastiska webbstjärnorna. Hur får jag in den där? Och ni har ju varit helt fantastiska med tålamod och alltid hjälpsamma och alltid fixar. Det skulle inte gå utan er. Ni är ju grymma. Och alltid lika trevliga. Jag fattar inte. Jag är så trött på det här nu. Jag får inte in det här. Jag ska kolla upp det. Och sen så går det i alla fall. Men det är fruktansvärt roligt. Eller fruktansvärt negativt. Det är jättekul. Det är jättekul. Så börja vlogga. Har du haft en fråga som vi ofta får? Det är integritetsfrågorna. Och föräldrarna. Du har inte haft några... Nej. Ingenting som... Jag hade en som tyckte att... Eller där... Ja, de fick ju på... Som jag hade gjort upp den lite i sommar. Eller på sommar, så på utvecklingssamtal så hade jag gjort klara att jag får låta mitt barn finnas på bloggen. Både som bilder, men inga efternamn. Då hade den här flickan själv skrivit sitt efternamn när hon loggade in som en kommentar. Och det
han ville inte att hon skulle, pappan då, synas på bloggen. Men sen när jag googlade henne så fanns hon, för hon har gjort massa fritidsaktiviteter, så hon fanns ändå. Så att hon fanns ju på webben i alla fall. Men det har vi också diskuterat, för att en kollega ska börja blogga nu och hon kan väl känna av att det finns de föräldrar som inte vill ha sina barn. Och då kan man alltid lösa det med att ja, de får kanske ha någon docka eller något där de blir de istället för bilderna. Och sen att de får ha alias på bloggen, att det inte är de som skriver det. Men det som är att jag har tänkt att jag inte går in på helger, eftersom då är jag, då ska inte jag jobba. Så, men man går ju ändå in och kollar lite så att allting ser okej ut. Så att, det är klart att du måste ju vara där som ansvarig och gå och titta så att allt. Och eftersom vi har pratat just mycket med det här med integritet och sådana grejer, så är de ganska medvetna om att det inte är några efternamn. Att man tar absolut inga bilder om man inte frågar, man får lägga upp. Och så. Och de är till och med så duktiga så att de ska inte ta bilder på någon klasskompis fast de säger ja. För att de förstår att det måste vara föräldrarna som säger ja, eftersom den inte är myndig. Och alla i vår klass får vara med på bilder och med sina namn. Så att jag har inga problem faktiskt. Det är toppen. Mm, ja, det är skönt. Nej, för det är ofta en fråga som kommer tillbaka. Mm. Att man oroar sig, för ibland så är det kommunerna som... Alltså inte ens på skolan, utan det kan ligga på kommunal nivå att man har synpunkter på vad man får skriva och inte får skriva. Så det är väldigt olika. Mm. Fler frågor? Är det bara jag som ställer frågor? Jag kan inte sätta på den här heller. Eller ska jag fortsätta ställa frågor? Märker du att det är många föräldrar som går in och tittar? Ja. Ja, det är de faktiskt. De tycker det är jättekul att titta vad deras barn gör. Och det var någon kollega som sa att men tänk, då kommer föräldrarna börja jämföra sina barn med andra. Och det gör de inte redan. Det gör de ju redan ändå. De vet exakt vad sin dotters kompis kan och inte kan. Och det vet de ändå. Och eleverna vet vad de kan när man sitter i ett klassrum eller att de gör det på bloggen. Här tycker jag mer att det blir att de verkligen hjälper varandra. På en helt annan nivå, tycker jag. Jag har en fråga angående engagemanget från barnen. Mm. Alltså, man är på olika nivåer och jag är ju bara helt tagen. Jag tycker liksom det som du har presenterat är helt fantastiskt. Så det är så mycket verkligen så här känslor och svall och lyssna på dig. Fantastiskt. Men det jag funderar på, det måste ju vara lättare för barnen att ha allt samlat. Alltså jag tänker på de här, och föräldrarna också, jag tänker på det här lösa lappar var och varannan dag som man liksom hade som förälder. Och barn som bara, nej men jag har inga läxor. Eller, och barn de kommer inte undan här. Behov liksom, som behöver liksom verktyg och verkligen struktur. Det blir så lite osorterat från mig, men egentligen så upplever jag det jag ser att det här måste ju vara ett sånt fantastiskt verktyg även för de som har liksom svårigheter med i skolan. Och kan du se att det har påverkat dem på ena eller andra sätt? Jag kan se att de som har svårt just med att komma ihåg läxor, och jag kan förklara en läxa 10 gånger. Och sen så när jag väl ska få in den så bara, aha, jag förstod inte den riktigt. Här försöker jag skriva så tydligt det går, nästan övertydligt. Så att både föräldrarna kan gå in och skriva och läsa. Aha, är det så de ska göra? För att det blir en helt grej att du står och pratar till 20-25 elever och alla ska uppfatta att det är så här jag vill ha det. Och skriver jag då förhoppningsvis lite tydligt här, så kan även föräldrarna gå in och kolla då att eleverna har gjort det de ska. Sen vill jag ju inte göra läxor egentligen, så att de ska egentligen ha föräldrarnas hjälp. Jag vill att eleverna ska kunna göra sina läxor själva. Och med just det här hjälpmedlet, jobba med, om man tar engelska, jobba med glosboken eller jobba med Annas burkar, det finns sagor. Då blir det lite enklare, för då är det inte så mycket som de behöver undra med. Okej, jag ska titta på den här sagan. Jag ska se vad den handlar om på engelska. Och jag ska skriva en liten sammanfattning. Och så ska jag ta ut 10 glosor. Jag ska ta ut de 10 glosorna och lägga in dem på glosboken.
och kunna dem. Då blir det ganska enkelt. Då räcker det, föräldrarna kan gå in när som helst på jobbet och kolla, okej, det här har min dotter eller son i läxa. Perfekt. Så att svårigheter, ja. Jag tror att det här är så mycket enklare för dem än att de får just det här pappret, såklart. Och de som, de elever som är blyga. Just det, vad bra du sa det. Det här har jag skrivit som punkt där. Det har jag faktiskt märkt av en elev som man sitter där på utvecklingssamtal och bara, räck upp handen mer. Var lite mer, ta för dig mer i klassrummet. Och så blir det inte, försöker. Men jag har en tjej som verkligen bara har blommat ut på bloggen. Helt fantastiskt. Så när jag bara, är det verkligen hon som har postat det här? Det är häftigt. Alltså skriver klockrent och man tror inte att det är samma person när man går tillbaka till klassrummet. Och så ser man det hon har skrivit på bloggen. Det är häftigt. Att just de här som inte kanske vågar så mycket eller tar för sig eller så där i klassrummet, de blommar verkligen ut på bloggen. Ja. Hur gör de med matte genom bloggen? Nu har jag inte matte utan det är min kollega som har matte. Så att det har varit mest läxor på bloggen som vi har lagt upp. Men även jag vet att Helena jobbar med Kunskapshubben. Och där finns ju de här matematikfilmerna. Och det finns också webbmagistern tror jag har, multiplikationstabellen. Så det är väl just det. Det är kanske, matte kanske är svårt just att jobba alltså, direkt på bloggen med. Däremot har de fått skriva mattekluringar som läxa på bloggen. De var kluriga. Absolut. De är i årskurs 5 nu, ja. De kommer vara i årskurs 6 också. Så de kommer nog ha den här. Men här är till exempel det här som jag tänkte jag skulle visa. Att här har jag lagt upp en läxa. De ska läsa några sidor i boken Angels Ride Bikes. Och då klickar de på den direkt. Och så kommer de till den boken direkt. Så de kan börja läsa. Och sen när de väl har varit där och tagit ut de här 10 glosorna så klickar de redan in där. Och då har de gjort glosor till den texten. Så de går med i kursen och loggar in. Och så kan de träna för de glosorna. Så märker du att det är lättare för dem att läsa genom datorer? Om man har barn med dyslektiker eller dyslexi där det även finns uppspelning hur glosorna låter, ja, det är en väldig fördel att istället för att om någon sitter och man säger glosorna, man går igenom glosorna, sen kommer man hem och bara, sen är man osäker på hur glosorna låter igen och så kanske inte mamma eller pappa eller någon syskon finns där, då kan du jobba just med den här också och kolla, här har jag uppläsning av glosboken eller glosorna. Så i engelska tycker jag att det här är ett fantastiskt material, måste jag säga. Jag tänkte höra vad du har för tillgång på datorer i skolan och hur mycket de gör hemifrån. Ja, vi har inte så mycket datorer, men jag bokar upp dem så fort jag kan. Men de jobbar med läxorna så blir det såklart hemifrån. Men jag försöker också, jag har två stationära i mitt klassrum och en portabel. Som alltid finns där. Så det är därför man kan använda. Några kan, om vi har till exempel svenska. Och så får några göra någonting med datorerna. Och lägga upp någonting på bloggen. Så hela tiden så ska ni hållas levande. Sen såklart är det ju lite bättre. När alla kan ha sin egna dator. Och jobba med. Men framförallt så försöker vi. Någonting varje dag göra på den. Hemifrån så har ju nästan alla också datorer. Det ska man inte ta för givet, utan det försökte jag fråga lite fint. Liksom. Men det var både 2 och 3 datorer hemma, så att det var inte problem i det området jag jobbar. Men det ska man inte ta för givet att alla har heller. Och då måste de få en chans att komma till en dator utan att göra det hemma. Så därför har jag haft läxläsning där de kan ha haft tillgång till datorerna då också. Så att de inte ska känna pressen att jag måste hem och låna pappas dator eller mammas dator. Utan de har även chans att göra det efter skoltid. Så.
Har du tillgång till iPads också? Vi har på skolan, men nej. Nej, inte till bloggen. Det blir min nästa projekt över till alla. Varje elev har sin egen undersida. Ja, varje elev har en egen inloggning. Har de. Så de skriver och lägger upp saker i. Ja, det handlar i flödet. Så om du tittar på vad jag har lagt upp så kommer allt vad jag har lagt upp. Och sen kan du gå in på kategorier och kolla där. Men så fort man har skrivit någonting hamnar det högst upp? Ja, hamnar det högst upp hela tiden. Så det byggs på. Och det är det som också kan jag tycka är ganska bra att det gör det. För att då måste de ju gå tillbaka och titta. Och när du väl har börjat scrolla ner och gå tillbaka och se vad du har gjort, då blir det så lätt att titta vad andra har gjort. Och se, men vänta, hur ska jag göra sen? Så ja, det finns elever som åker från bara, jag satt i 2 timmar och tittade vad jag har gjort. Jag har gjort jättemycket saker. Och det blir så mycket mer levande för dem än att de tar händerna svarta permen till skolavslutningen. Och bara, får jag slänga den här? Nej, du får inte slänga någonting här. Okej, men då tar jag hem och slänger den. Det finns inte att de vill göra det här. De vill inte slänga det här. De vill ju visa det igen och igen och igen. Kristina var inne i början och pratade om upphovsrätt. Hur liksom hanterar du det? Eller? Jag läste på ganska mycket själv först. Jag var jätteosäker. Bara, får jag ta den här bilden? Jag tror jag till och med ringde. Den här bilden, får jag ta den här? Eller får jag länka till YouTube? Hur får jag göra? Jag svarar på allt. Ja. Och det, jag var ju också jätteosäker på det. Men sen så läste vi och de fick massa läxor i det. Att läsa och vi hjälpte så tillsammans. Och allt de bilder man tar själv är ju såklart, det är de man själv publicerar, de får man lägga upp. Men sen så har ju Word Clipart som jag lärt mig att det får man använda till en viss gräns. Eller? Ja, lite. Men du får inte använda Clipart mer än i Words egna. I Words egna, ja. Nej, precis. Men där får man använda. Men alla Google-bilder och allt annat, det får man inte använda. Men har barnen förstått det här? Ja, det har de. De är väldigt noga med det. Vad jag kan se när vi väl är i klassrummet. Såklart. Och de hjälps åt. Har du verkligen tagit den därifrån nu? Är det en riktig bild så? För jag har sagt att man kan ju få böter. Och eftersom vi är en klassblogg och alla ser det här. Inte bara vi utan andra. De kan kolla upp oss att vi har rätt för oss. Och så här. Så att det är de. Och jag tänker lite på det här. Vi har pratat mycket om Facebook i vår klass också. Just där med integritet och grejer. Att att man tar kort och lägger upp någon. Och sen så har de tittat på sin mamma eller pappa. Ja, men mamma, hon var taggad för kort och hon visste inte ens om det. Jag bara, nej, precis. Det får man ju inte göra. Nej, det får man inte göra egentligen. De har inte frågat mamma om det först. Så de har ganska bra koll på det där. Och det är kul. Och bra, såklart. Samtalet mellan eleverna. Hur ser det ut och hur har ni jobbat med det? Mycket sker ju såklart i grupp, i helklass. Men just när de lägger upp, om vi tittar på runstenen till exempel, så har jag ju tittat på den. Och, ingenting som de lägger upp, utan att jag tittar på det såklart. Förutom att om det är hemifrån. Utan jag godkänner det, jag ser att de ska titta igenom en gång till först och sådana grejer. Och om man tar runsten till exempel så har de både fått skriva för hand och så har de tagit kort på sin text och så lagt in den som bild. Och sen får de även skriva direkt på. Bara för att de ska få en liten... Vissa barn har svårt att skriva och då tycker jag att deras fantasi ska inte hindra dem för att de ska sitta och skriva. Utan låt dem sitta vid en dator då och låt fantasin få sitt vara som verktyg istället för att de blir hindrade av att de har svårt att hålla en penna. Så då har de fått göra så. Men inget av de här grejerna läggs upp om jag inte har som sagt godkänt det. Liksom. Så att jag tittar på alla arbeten som läggs upp. Sen utvärderingar är svårt att hinna med när man har bokat en timme och så ska de skriva och så ska vi läggas upp det. Så då brukar jag att de får läsa varandras
se om det stämmer. Stämmer det de har lärt sig? Ibland kan de få lite om bakfoten. och så. Men nej, 98% så kollar jag det de lägger upp. Och det har vi också pratat ganska mycket om. Att, för de vill ju lägga upp saker på helgerna såklart. Om det skulle vara någonting. Och nu var det någon som hade skrivit något annat när inte jag var där. Att de tänker på att skulle jag tycka att det var okej om de la upp det? Skulle någon annan tycka att det var okej om de la upp det? Det har vi också pratat jättemycket om. Och just det här med kommentarer. När de ska ge varandra feedback. Att man skriver en kommentar som är positiv. Att man inte tynger ner någon när man skriver en kommentar. Och så. Det är också jätteviktigt. Det är också ett litet arbete som man också måste ta i klassen. Sen tror jag är jätteviktigt att man har en bra värdegrund i klassen när man börjar med blogg också. Att de kan känna sig avslappnade med sina klasskamrater. Känna att det är okej att misslyckas. Känna sig att det är okej att stava Sverige med ett litet S eller mitt namn med litet M. Det är ingen som skrattar åt den. Det är ingen som, utan tvärtom. Bara, du glömde Mallas namn med stort M där. Eller Sverige är faktiskt stort S. Ja, just det. Sådana grejer. Så det är klart, det är mycket som ska klicka för att det ska funka. Får jag fråga en annan sak? Ja. Har du fått ringa på vattnet? Alltså, dina elever låter jätteentusiastiska och engagerade. Vad ser deras parallellklasser? Och ja, de har ju tjatat på min kollega nu. för att jag har dem i engelska, så att de har ju fått jobba lite med min blogg. Så på kommentarer så har de skrivit sin engelskläxa, för de har inga användarnamn. Men nu har de, nu är det 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken lärare på min skola som har, ska starta en blogg nu. Och det är, ja, det är Ängbykompassen tror jag någon heter, och Pennvässarna tror jag, eller så här, det är Pennförbrytarna, ja, något sånt där. Så det blir några det blir några fler på vår skola, så det är kul. Och framförallt så ser jag hur de andra eleverna verkligen längtar till att lägga upp saker på bloggen. Men ett förarbete är ju alltid ett förarbete. Men tålamod. Men det måste man göra med allt. Såklart. Men det är kul. Det är jättekul. Så är ni bara lite sugna, så det är bara att köra igång. Hur mycket kunde du innan då? Det måste man ju också fråga nu då. Ja. Innan blogg så kunde jag inte så mycket. WordPress är ju en gåta för sig. Så man behöver finula lite med widgets och grejer och teman och innehåll och få rätta bilden och få rätta dit alla grejer. Men när du väl sitter där och får dit en grej, då blir man ju sporrad, såklart. Vi får webbstjärna när vi sitter och skrattar, för vi tycker att WordPress är så himla solklart, självklart. Nu är det för mig också, men jag har någon kollega nu som vill ha hjälp. Och jag bara, hur var det nu jag gjorde här? Jo, men det är det där och sådär. Så. Men det gäller, jag tror att tricket innan man börjar är att veta hur man vill ha det. Och det enda är att gå in och kolla på massa andra bloggar. Ta lite från den, ta lite från den. Så att du får din personliga blogg eller din klasspersonliga blogg. Och att du sätter din prägel på den, hur du vill ha det. Vilken bild vill du ha? Hur vill du att upplägget ska vara? Vill du ha en kalender? Vill du ha olika kategorier? Eller vill du ha det enkelt? Börja med ett ämne. Börja ha svenska bara. Men just det här som jag var lite rädd, att oj, jag måste ta bort ett ämne nu om jag ska börja med det här. Det ingår i alla ämnen, det här. Så det behöver man inte vara rädd för. De lär sig saken då. De är grymma barn på IT och datorer, mer än vad man tror faktiskt. Så. Jag funderar på hur du har blivit bemött av andra lärare och rektor och som det har varit. Om de har stöttat dig. Alltså, den resan är intressant. Jag har pratat om min blogg en gång på skolan. Så. Och de blir ju såklart, tyckte det verkar kul. Men jag tror det var just den här, det var när LGR kom och det var EPP och det var dittan och dattan. Så att de bara kände att det här skulle jag vilja, men jag hinner nog inte nu. Och det tror jag är ganska, jag ska inte säga att det är farligt, men jag tror att det är nog rätt lätt att tänka så. Ja, men det är så mycket annat nu. Nu är det utvecklingssamtal och sen blir det och sen blir det att man inte hinner. Men då får man göra prioriteringar. Det måste man göra. Och jag hoppas ju verkligen att det här blir,
att fler och fler lärare gör det här. För att se skillnaden just för eleverna i skolarbetet. Och deras sätt att tycka det är kul. Liksom. Men det var det jag frågade Kristina också. Att, men måste min rektor vara med på det här om jag gör det här? Men det behövde de ju inte. Om vi hade fått ett nej, nu tror jag inte jag skulle få det. Men det behöver de absolut inte göra. De behöver inte vara med på det. Men nej. Men jag har i alla fall fått till 6 nya lärare här på skolan. Så. Mm, inte dåligt. Nej. Så det är bra. Fantastiskt roligt att få höra dig berätta. Tack så mycket. Helt underbart. Jag tror att vi ska runda av där så att alla hinner tillbaka till sina lektioner. Men du har säkert andra som vill ställa frågor. Tack så jättemycket för att du kom. Tack så mycket för att jag fick komma hit.